Välkomna ska vara till Whisky Weekly. Nu är det dags för den årliga ransonen av kaffe whisky från Japan. Det och det kommer en ohejdlig mängd släpp från Hunter Lang och Company. Mitt namn är Daniel Speyer och med mig som vanligt min kollega Ian Andersson. God kväll från Nybura baby och stjärten här. Nu är det mer hårig än vad jag är, Daniel. Du rakar i morse och nu har du 3 mm. Ja, det går kväll faktiskt. Ja. Nej, men det är härligt. Ja, kaffe och whisky ska vi snacka mer om, men vet du vad jag gjorde i helgen igen? Drack whisky. Det gjorde jag. Det var en bra whiskyvecka förra veckan. Jag var på Ardbeg Embassy, provade High Coasts nya First 10 Years. Vi får se om vi kanske pratar mer om den när det börjar närma sig släpp, men trevlig whisky. Väldigt trevligt samtal med Lars Karlsson ifrån High Coast också om den. Kommer det komma en liten specialare med han senare. Och det var ju Stockholm Beer and Whiskey Festival, mini-upplagan får man säga. Men väldigt kul att vara på en till mässa kan jag säga. Ja, nej, den fick utebli för min del. Jag vet att den var, men nej. Det blir Örebro och så blir det Linköping för min del. Så kommer nog det få räcka, tror jag, för det här året som är nu då. Ja, vi ska väl ta och kolla i kalendern och se ifall bägge kan åka på en eller kanske bägge. Men vi får se. Vi har inte riktigt rätt ut det än. Men det vore ju kul att kanske göra en specialare ifrån någon av de två också. Precis. Men du, ja. Den här fruktansvärda mängden Hunter Lang, vad ska vi göra med den? Det är alltså 35 stycken. En Clydesdale special liksom bara exploderar på skärmen när man får upp dem. Nej, men alltså vi har ju fått lite kritik ibland att vi inte tar upp allting, men det är ju stört omöjligt att göra det. Så det enda som vi kan göra det är ju att ta upp det som för vår del kanske sticker ut lite eller av någon eller annan anledning känns lite intressantare. Då. Så det är väl det vi gör idag med, tänker jag. Att du får ta ut den som du tycker ser extra spännande ut så gör jag detsamma. Mm. Så förklara lite varför då. Absolut, och vi länkar även till deras nyhetsbrev där de har listat allting förutom 2 japanare som kommer den här veckan. Så att ni kan gå in där och hitta lite lättare av vilka det är som faktiskt släpps av de vi inte går igenom. Mm. Jag tänker innan vi går in då på Clydesdale så har vi har ju 2 andra släpp den här veckan som inte är från dem. Eller ja, förutom de som, den som vi ska prova dessutom då, och en bourbon kommer ju. Men vi har ju 2 stycken Balvenie som släpps och det är deras 1509 tan edition som de släpper den senaste batch 8 som jag förstår det och även, jag ska inte säga fjolåret så jag tror faktiskt den är äldre än förra året utan deras förra batch som är då batch 7. Så att du får rätta mig om jag har fel då, men det var inte 8:an vi testade på båten utan det var nog fortfarande 7:an de hade då va? Jag är lite osäker nu själv men jo men ja. det var när du säger det, jo det var väl batch 7, det stämmer. Ja. Precis, batch 7, alltså den hade de inte fått in då. Så den har vi inte provat, men bara allmänt, jag menar, de brukar ju ligga som de ligger då, runt 2,5-3 000 kronor. De har snäppat upp den av 100 till 3,149 kronor. Så det är ganska rara pengar, men man ska å andra sidan veta att det är fantastisk whisky de släpper i de här. Men jag tycker de har gått lite mer åt sherry faktiskt. På senare släppen så brukar de ha väldigt fin harmonisk balans mellan sherry och bourbon, vilket de alltid brukar blanda emellan. Men oerhört finstämd, trevlig, äldre whisky det här dessutom. Då. Så att det är inga unga droppar förstås, utan det är väldigt mycket smak, men det är alltid... De har en fantastisk talang att hitta balans och hitta harmoni i även äldre och blandat äldre och yngre whisky som man kan nästan förmoda att det. Men riktigt bra utgård. Ja, precis. Och just som du säger, batch 7, den var ju mer kärrtung. Batch 8 vet jag inte, men de kostar ju dryga 3 000 kronor, gör de. Han 1509, jag för mig att det är så här att de tömmer alla fat som de väljer ut att ha i den här tan 1509 för att de ska gifta samman sig allting innan de buteljerar det. Så det är därför serien heter tan 1509. Ja, det låter bekant. Jag kan inte bestyrka det fullt ut, men när du säger det så låter det som något jag har hört. Så att det är nog troligt, tror jag. Mm. Ja, just det. Vi ska också säga det. Makers Mark 46 kommer också på tillfälligt sortiment faktiskt tisdag den 12. En amerikansk whisky får göra oss sällskap också, alltså en bourbon. Mm. Men sen är det alltså... Bara förutom kaffet vi ska prova så är det ju bara Clydesdales släpp och snabbt då kan vi bara nämna att det kommer
sagt en jättemängd från Hunter Lang. Och du, Ian, hade väl hittat en särskilt där som var lite roligare? Ja, alltså jag vet inte, roligare, men alltså jag är lite så här, jag nappar när jag ser att den bländet som jag inte riktigt vet vad det ska jag säga. För jag tycker i dagens liksom single malt fokuserade värld så gillar jag de som experimenterar och kommer med bra blended whisky. Så den här fångar mitt intresse av då den anledningen. Och sen så hade den ju då ett namn som jag absolut inte kunde härleda till vad det skulle vara för någonting. Utan den här heter... Det är från Hunter Langs First Edition-serie och den heter Hector Macbeth 1997. Och det som framgår här då, det är att det är en 24-årig Speyside-region. Och generellt i den här serien då, så är det ju faktiskt, det är ju single malt och single cask utgåvor generellt i serien. Så det här är ju då ett undantag från den. Och det som är lite roligt med det här är, om man går in och läser lite på djupet då, så framgår det att det här är faktiskt det man kallar då en teaspoon whisky. Och bara för att förklara det lite kort så är det helt enkelt så att man har ju då fått lov av destilleriet att köpa det här fatet som utgör den här whiskyn, men man får då inte gå ut med vad det är för destilleri på det. Så att istället för att bara göra en okänd single cask så har man alltså blandat i då en teaspoon med annan sprit från ett annat destilleri, bara för att kalla det då en blended malt istället för en single malt, single cask som det egentligen är. Jag menar, den här teskeden in i ett fat, det är ju ingen som någon i världen kommer kunna känna och märka skillnad av. Så att det är ju i sig då en single cask whisky, fast med den här teskeden från något annat destilleri i sig för att kalla en teaspoon blended malt. Och i det här fallet då så tror man ju sen veta att det är Glenfiddich whisky som det är då vanligt förekommande. Det är just det som man inte får namnge på sådana här independent bottlings. Ja, och precis. Och de gör ju det av varumärkesskydd så de inte säljer fat. För de vet ju inte alltid hur faten blir heller. Så det är för att de ska inte riskera sitt varumärke så det kommer ut 100 stycken Glenfiddich single casks varje år som de inte har kontroll över. Så då är det väldigt få som, om ens någon, som får buteljera ett single malt, single cask i Glenfiddich. Då måste man göra så här för att få sälja whiskyn. Jag har inte något minne av att jag någonsin har sett det. Så att jag tror det är mycket väl så att det stämmer. Att det finns aldrig där, utan då heter de någonting annat helt enkelt. Mm. Men jag menar, det här fångar mitt intresse. Och jag menar självklart, det är en 24-årig förmodad Glenfiddich då. Liksom. Och den är inte billig, den ligger på 1879 kronor. Men nej, jag är liksom, det är en 24-årig single malt med en tesked i. Så jag tror det är högst troligt att den kan faktiskt vara värd de här pengarna. Och det är en refill bourbon cask på 24 år och det brukar ju kunna generera helt, helt magiska toner tycker jag. Ja, alltså herregud. Jag menar, många säger att Glenfiddich, det är liksom, det är ingenting man dricker när man är whiskynörd. Och visst, deras 12-åriga 40% är ju inte långt som man kanske dricker som sin 50 whisky för kvällen när man är whiskynörd, för då känns ju den ganska tunn och vattning. Men är man på Glenfiddich eller får tag på sådana här liksom single casks, äldre fatstyrka, det kan vara hur exceptionellt bra som helst alltså. Ja, men det sista vi provade nu var ju en 26-årig. Var det champagne? Nej, det var det inte. Vad var det för finish på den? Det var konjaksfinish, var det va? Ja, det var det väl. Ja, den på båten. Mm. Och då är det en deciliutgåva, 26-årig. Och då snackar vi, om det var mellan 4 500 och 5 000 någonstans, låg det ny pris då. Så då har vi en 24-åring som bara är ett par år då yngre, men utan deras namn och en independent bottling, så är det är ju mindre än, ja, betydligt mindre än halva priset på den. Ja, men otroligt spännande. Ja, 1879, 51% kommer 18 oktober på beställningssortimentet gör den. Jättekul fynd där, alltså det är en helt enorm lista. Jag tänker faktiskt inte lyfta någon Hunter Lang whisky, även om det finns många jag skulle kunna lyfta. För det finns många här som är potentiellt jättebra, men vi har inte provat någon av dem, utan jag lyfter istället årets specialutgåva ifrån Kings Barns, ett Lowland-destilleri som är ganska ungt, ligger långt österut i Lowlands i en stad som heter Fife. Och den här utgåvan är gjord på korn som växer i Fife, alltså i närområdet då till destilleriet. Och man har då låtit spriten ligga sen på en blandning av cherry butts och bourbon barrels och blandade ihop det till någonting som man sen då buteljerat på 46%. Och Kings Barns, det är ett någorlunda ungt destilleri.
Så det är liksom ingen superdjup, mogen, komplex historia. Men däremot så brukar det vara rätt skaplig kvalitet på den. Och den här utgåvan heter då Bell Rock. Och jag har inte kollat upp vad det betyder, men det är säkert någon sorts anknytning till destilleriet får man väl anta. Ja, jag har ju varit där, jag har inte varit på destilleriet, men jag har varit där och det ligger ju i anslutning till St. Andrews och några av de kändare golfbanorna där borta. Och just Kings Barn har ju en golfbana som jag inte själv har fått prova, men kostar en mindre förmögenhet och ska vara en av de bättre golfbanorna. Så där kan man ju sammanstråla, om man gillar både golf och whisky kan man ju rekommendera att åka till Fife och St. Andrews förstås. Men jag håller med, jag tycker det är ett nytt destilleri, det är ung sprit, men det finns väldigt mycket potential i deras whisky tycker jag. Jag har nog gärna uppe i en 5-6 stycken olika som jag har provat, och den här har jag inte provat, men den är lite en rarare specialutgåva, så de har ju prislappen något, annars brukar de ligga 500-600 spänn då, så att man får ge ett par extra hundringar för denna special release. Men jäkligt spännande whisky, alltså jag tror stenhårt på det här, och för det var en lowland whisky som vi kanske känner som lite inte att säga något väldigt milda, så tycker jag den här fångar upp ganska tydliga, ganska ordentliga smaker. Och dessutom inte överdrivet råspritiga och i den bemärkelsen för att vara så unga, utan ganska fylliga och välsmakande redan i ung ålder. Så oerhört hög potential. Nej, men jag håller med. Jag tror jag kanske bara att prova 2-3 stycken, men jag håller helt med din bedömning. Och det är mycket karaktär, och det med skotska whiskyregioner, det är inte något som riktigt är en sanning. Det har väl kanske aldrig varit egentligen. Det finns ingen riktigt typisk lowlands. Kings Barns bevisar verkligen det. Och det är de som gör Weems, eller Weemys, säger vissa, men det ska uttalas Weems tydligen. Det. Enligt initierade källor. Nej, jag har hört det. Det var någon som korrigerade mig på det här en gång. Det ska vara Weems. Men de gör ju väldigt mycket bra oberoende buteljeringar under det namnet då. Och det här är deras eget destilleri. Ja, det är fantastiskt bra även Weems då, som du säger. Jag har druckit några riktiga favoriter därifrån faktiskt. Jag har aldrig druckit någon bottom-up, så väldigt spännande whisky. Ja, men verkligen. Glömde jag säga det, så kommer den här också på beställning den 18. Det gör väl alla de här Hunter & Lang också, varenda en av dem? Jag tror det. Så ja, den 18, då öppnar de portarna för beställningarna på Clydesdale, så in och kolla innan dess ifall det är någonting ni vill norpa, för en hel del av de här får de ganska begränsat av. Till exempel den här Kings Barns fick de bara 12 flaskor av, och Hunter & Lang-flaskorna är det några som är ganska limiterade också. Så ja, det är ett tips att gå in och läsa lite där. Vi länkar som sagt till det i beskrivningen till både poddavsnitt, YouTube-avsnitt och på våran hemsida såklart. Men Ian, nu har väl du samma problem som vanligt, va? Var vi törstig menar du? Ja, det är ju ett konstant poddproblem att sitta och prata för mycket och dricka för lite. Ja, men det är ju lite så. Men det vi provar ikväll är alltså Nickas Coffee Malt. Den här som många tror har med kaffe att göra, men faktiskt inte något som helst överhuvudtaget med kaffe att göra, utan det är själva typen av pannor som man destillerar i som heter koffepannor av mannen som faktiskt uppfann den panndesignen. Och för att förklara vad det är för sorts panna kan man säga att det är en föregångare till de kolonnpannor man har idag. Alltså det man använder företrädesvis för inom whiskyvärlden då, till grain whisky. Men det är en föregångare till dem där man destillerar i flera nivåer och kan välja hur många destilleringar man vill ha då när man tar ut spriten. Så vissa destillerar ju, när man gör vodka kan man göra otroligt många destilleringar, när man gör whisky gör man ju då betydligt färre, men ändå mycket mer än en dubbeldestillering är brukligt. Mm. Ja, det var det. Du har smakat, du har huggit in här. Ja, jag har ju doftat och så vidare lite i förväg också. För det tar ju lite tid, alltså. Jag vill gärna ha en kvart, 20 minuter på om vi ska se hur den utvecklas med lite luft och lite värme. Mm. Så i detta fall. Så det är ju 45% i whisky, vilket tycker jag är alldeles utmärkt. 45-46% brukar passa mig oerhört bra. Jag har provat den med lite, någon droppe vatten i också här nu, men i all ärlighet så det gör lite detsamma i den här whisky. Jag tycker inte det händer inte speciellt mycket. Det var ju liksom en ganska fruktig, trevlig doft ska jag säga. Jag skulle säga det var lite blandat mellan lite mogen banan och lite fräschare äppeltoner. Det finns en liten toffee, en liten kolaktig ton i det. Jag tycker det är initiella. Och sen så när man kör lite djupare och fortsätter och får tillföra lite värme, lite luft i den, så ligger de här dofterna kvar.
Jag tycker de överförs ungefär på samma sätt i smakerna. Det skiljer inte jättemycket. Det kanske är lite mer mogna liksom äpple och päron. Banansmaken försvinner lite grann. Men det är lite så här bananaskid, alltså så här gamla hårda banankoder, godis. Men jag får, det är en viss, initiellt så kände jag liksom en liten spritighet i den här. Och nu när jag fått sitta lite längre med den så är det är inte en vanlig spritighet, utan jag får lite så här hostmedicinskänsla av det. En sån hostmedicin man fick som barn när man var liten, liksom, som jag hade någon som dessutom hade lite banansmak i, jag för mig. Lite pyttelite sån känsla av den som är, jag ska inte säga att den är direkt störande, för det är den inte, utan man fick gräva lite efter det, men det är någonting som bara liksom drar ett visst litet skynke över den här, tycker jag, som inte alltid är någon perfekt då. Ja, jag tycker, alltså visst, det är ingen perfekt whisky, det är inte 100 poäng vi sitter och lurar på, för så bra är den inte, men coffee malten och även coffee grain, men coffee malten tycker jag är betydligt bättre. Nästan varenda batch av den jag har provat har varit riktigt bra. Sen har det funnits ett eller två som jag säger, nej, det här är inte en riktig coffee malt, här har de gjort något med receptet. Men det här är en av de bra batcherna. Jag håller med dig, det är banan, riktigt mogen, nästan så mogen så den är mosbananen. Äpplen, päron och det finns en liten toffee not i den också. Den kom till mig först när den hade luftat ganska rejält faktiskt. Den fick jag leta starkt efter i början när du började prata om den, men nu när den har luftat, och nu är det ju betydligt längre, nu är väl uppe i en halvtimme i alla fall, då finns den mycket tydligare. Och smaken utvecklats också, för att när jag smakade den först, då var den ganska driven av, det absolut första var bara en splash färska äpplen, men sen var det mycket citrus och åt det hållet. Men nu när jag smakar den, då följer det med lite mer av både banan och toffee, och fatinslagen har helt flyttat ifrån smaken mer till finishen skulle jag säga, där det kommer in lite ekkaraktär av fat, men fruktig rakt igenom, tjock utan att vara oljig i munkänsla, och även ska jag säga den har blivit lite typ kakaochoklad, alltså en mörk choklad fast ändå inte mörk choklad utan beska i smaken får jag in i den. Jag tycker ändå det kommer pyttelite sälta i den. Jag håller med om att syrligheten fanns lite kanske mer i munnen, och att fatbeskan kommer i finishen håller jag också med. Men jag tycker det tillkommer en liten sälta, och det är nog kanske också framförallt i finishen, liksom. Men ja. Den är lite svårplacerad den här, tycker jag. Det här är inte hur jag minns att jag tycker om coffee malten. Den här är bättre än vad jag minns. Att det måste vara en bättre batch nu som kommer enligt min gom då förstås. Och jag tycker liksom det är en japansk, även om det är coffee still då, så är det en coffee malt snarare än en single malt då. Så kanske den tillhör grain-kategorin, men det där är ju inte egentligen. Nej, precis. Och jag vet inte hur det är i Japan med reglerna på panntyp, men att man heter coffee malt, det tror jag är för att det är en bra PR-sak också. Att det visar också att det är en annorlunda typ av whisky, för att hade man sagt single malt, den här utmärker sig lite med andra toner, men det är fortfarande gjord på 100% korn, mältat korn. Ja, men det är malted barley, men det stod på deras hemsida att den får inte kallas single malt för att den är gjord på coffee still, så inte på pot still. Så det är anledningen till det. Och sen självklart coffee malt, det är ett bra namn, absolut. Det tycker jag. Men man ska ju inte tro att det har någonting med kaffe att göra då, som sagt. Vilket jag kanske trodde första gången jag såg det. Det gjorde jag också första gången jag såg det. Jag tänkte liksom, ja, kaffe, whisky, undrar vad de gjort då? De har haft i rostade kaffebönor i faten. Men du, om vi ska bara snacka lite betyg och vad vi egentligen tycker om den. Alltså, den fullt igenom acceptabel whisky. Den lyfter inte mig till några höjder. Trevlig. Det är inte jättekomplex, ganska enkel whisky tycker jag. Men tyvärr så, just av den här lite hostmedicinkänsla jag får av den, så det innebär att den inte kan gå över 80 poäng i genomsnitt. Så jag tror det är kanske ett snäpp under den då. Så den ligger 77-78 poäng för mig. Jag är generös, så jag sätter 78 på den. Vilket är okej. Jag menar, det är en japansk whisky, alltid lite dyrare, 691 kronor. Det är då inte hutlöst. Jag tycker den är bättre än exempelvis Nikka from the Barrel, som är ett par hundralappar billigare. Om det är värt 200 kronor, ja, jag vet inte. Men
Helt okej okay whisky, den går att dricka, inga konstigheter, 78 poäng så. Då hamnar den på ungefär samma nivå. Om vi kollar dina betyg, Compass Box Peat Monster 78, Nickade Tailored 21 års utgåva 77, väldigt nära i poäng. Ja, men den hade jag lite svårt för, vet jag. Ja, men den var lite, du hade svårt att närma den. Jag tyckte betydligt mycket bättre om den faktiskt. Jag satte 85 på den till och med. Ben Romack Peat Smoke 78 hade du också, ja. Och Cooper's Choice Kull Elan hade du också 78 på. Så ni hör ju, det här är inga dåliga, alltså 78 poäng hos oss är bra betyg. Det är en, ja, men alltså det är en bra whisky, men det är liksom når inga höjder då. Det är oftast någonting som stör så pass att man inte kan gå över det här liksom riktigt bra strecket som är 80 liksom. Men för mig så går den faktiskt över 80. Jag har som sagt alltid gillat de här Coffee Malt och det här är en av de bättre batcherna, så den här går hem hos mig. Och jag landar på 83 poäng. Så större spread idag än vi brukar ha igen. Ja, nej, men så är det ibland. Alltså, jag har ju historiskt sett haft lite svårare för japansk whisky, även om det faktiskt har börjat växa på mig. Nej, jag ska inte säga att jag är snål med 78 poäng, för det finns en komponent i som irriterar mig. Sen om det är dagsform eller inte, det är ju svårt att avgöra när man sitter denna dag, utan då får jag ju prova någon annan dag. Men alltså, inga problem med att folk ska köpa den här för 691 kronor, liksom. Det är absolut. Det finns nog många som tycker bättre om den än vad jag gör, det kan jag också tänka. Ja, liksom, man ska ju veta det att det är en lite speciell whisky. Det här är ingen vanlig, det är ingen vanlig single malt. Nej, för det är en coffee malt. Men så är det. Alltså, all whisky är inte för alla och det är ju så det ska vara. Men när man gillar olika smaker, det är ju inget konstigt i det. Det finns ju trevligare, alltså jag ska säga, det finns ju smaker i den som är värda mer, utan det är just den här, ja, det är mer än en känsla, en konkret doft och smak skulle jag säga, men jag får den liksom, det påminner mig om gamla minnen och hostmedicin. Var 100% subjektivt och personligt, men för mig är det så. Ja, men jag kan nästan hitta det du menar i det, men jag drar inte de växlarna på den tonen. Men jag förstår absolut varför det kan vara någonting som kan störa. Men i alla fall som sagt, 691, tillfälligt sortiment den 12 i skapligt många butiker. Jag tror de nämnde ett 60-tal. Så de har köpt in en skapligt stor batch faktiskt. Så det finns gott om tro att man kan få tag på en, men vänta inte för länge skulle jag väl rekommendera. Nej, de tar ju slut. Sen när de tar slut, det vet man ju inte. Så vill man ha en då skulle ju jag vara där första veckan i alla fall. Det är ju inget snack om det. Ja, men definitivt. Men igen, jag tyckte vi tog oss igenom 42 släpp på en ganska godkänd tid idag. Ja, jag tycker det är helt acceptabelt att saka bort den sista där 30 stycken. Lite drygt när det är en sån här ändå. Vi har inget val. Det är bättre att vi fokuserar lite mer på det som vi tycker är intressant och lyfta fram några specifika för dem. Sitter vi och går igenom 35-40 whiskys, då blir det ingen personlig touch på det, så jag hoppas ni får ursäkta det där ute. Men vi kollar igenom, vi lyfter fram de som är intressanta för oss. Ni behöver inte hålla med, det är helt okej, men så är det. Så är det faktiskt. Och med det så säger vi väl skål och trevlig whiskyvecka. Tack så mycket.